För att vara självständig och klara sitt eget liv så är det här att hantera tiden väldigt viktigt. Det är mycket vi måste planera, passa olika tider och så. Och för många personer med funktionshinder så blir det väldiga problem med att just hantera tiden. Som leder till väldigt mycket beroende av andra. Man undrar, man frågar, när börjar det snart? När ska vi åka? När blir det mat? Man står och väntar kanske en halvtimme i onödan på någonting och så vidare. Och att det blir så här svårt, det beror ju på att vi som klarar tiden, vi använder oss av vanliga klockor och vi har lärt oss hur de fungerar. Vi kan läsa av visarna på ett ur, få fram vad det är för tid och vi kan hålla ordning på olika tidpunkter och räkna ut hur långt det är fram till en viss tidpunkt när vi tittar på klockan. Men om man ser på vad man gör rent intellektuellt när man gör det här som verkar så enkelt så är det faktiskt en väldigt komplicerad och svår operation. För att man inte bara ska läsa av, man ska inte bara läsa av visarna och få fram vad det är för tid nu. Man ska veta när det man väntar på inträffar och framförallt man ska kunna räkna ut hur lång tid det är mellan de här två tidpunkterna. Och det är en väldigt svår överräkningsoperation. Så det klarar många inte. Men det går att åtgärda med hjälpmedel för det också. Om man tänker sig var ligger svårigheten. Och den stora svårigheten kan man väl säga är att tiden är någonting osynligt. Det är ingenting som vi kan ta på och se med våra ögon utan det är något som finns i vårt tänk bara så att säga. Och att man behöver som utvecklingsstörd hjälp med att få den här osynliga tidsdimensionen synlig. Och det finns metoder idag och hjälpmedel som använder det som man kallar kvartursprincipen som är ett sådant system för att göra tiden synlig och hanterbar. Och det går ut på att man delar upp tiden i ett antal klart avgränsade steg. Och varje så här steg får en cirkel. Och de här cirklarna är placerade ovanför varann. Och de här cirklarna kan antingen vara fyllda eller ofyllda. Och om det är mycket tid kvar så är många cirklar fyllda och när tiden närmar sig sitt slut så slocknar de en efter en, uppifrån och ner. Och på så sätt så får man en tydlig bild av den osynliga tidsvariabeln. Ja, det här är exempel på kvartursprincipen använd i en telefon eller en liten handdator. Och i det här fallet så vill man veta hur långt det är kvar tills det är dags att äta. Och därför finns det då nu 4 stycken prickar som är fyllda av de här 8 som finns i raden. Och när tiden går, när det är 45 minuter kvar så slocknar den övre och så vidare. Hela vägen ner tills tiden är inne. Och då slocknar alla och det blinkar också. Och på så vis så får man blir tiden synlig. Den blir som en mängd, ett antal prickar. Och det är viktigt att det är prickar och inte bara en linje som blir kortare och kortare för att
många personer med utvecklingsstörning har väldigt svårt att hantera sånt som varierar gradvis, som ändrar sig i osynliga steg. Så därför är det här steg där varje är en kvarts timme. Och en kvart är valt för att vanliga vardagliga aktiviteter ska få ett rimligt antal steg som man kan hantera. Kvarturet är ju ett exempel på en apparat som klarar det här. Men det är ju många andra möjligheter att tillämpa samma princip i schemer, på webben och så vidare. Och bakom det så ligger ju tanken på att försöka anpassa för den här personen att han eller hon får ett grepp om tiden. Att den här osynliga dimensionen blir tydlig och att på så vis få mycket större självständighet och trygghet. Det finns många exempel på hur de här metoderna har gett väldigt stora effekter just på trygghet, förmåga att klara sig själv, ta sig till jobbet, klara olika arbetsuppgifter och så vidare. Erfarenheterna av de här metoderna har visat att de personer som har problem med tiden lär sig det här oftast alldeles på egen hand utan några speciella instruktioner. Och det kan till och med vara så att om man försöker förklara att det här är kvartar eller så bara förvirrar man. Utan om man tycker det här med tid är viktigt, och det gör man i regel, så lär man sig det här alldeles utan något stöd utifrån. Men självklart förutsätter ju det att det är aktiviteter som de här personerna tycker är viktiga att hantera. Och att det inte blir någon slags orderbok som talar om vad man ska göra, utan det är jag själv som väljer att orientera mig mot de här olika aktiviteterna. En viktig förutsättning för all hjälpmedelsanvändning är naturligtvis att personen själv upplever att det verkligen är till hjälp, att det är något positivt. Och i det här fallet så innebär det också att man själv får välja och hantera de tidpunkter som man vill orientera sig mot. Att man både väljer och väljer bort, att inte någon annan bestämmer vad jag ska orientera mig emot. Ja, att hantera tid är alltså någonting väldigt viktigt för oss alla, och vill man hjälpa de här personerna med funktionsnedsättning så är det viktigt att man tar tillvara de möjligheter som finns idag med olika hjälpmedel och metoder.